Yeah. Sabotage. Don Carlson. Beast 1333. Yeah. Alla måsten flyger iväg med hösten. Blåsten, första frosten. Vintern kommer till oss som ett brev på posten. Freden är redan nedlagd, har ett hjärtslag på noll. Känns som hela världen vandrar runt i samma labyrint utan koll. Vi levererar dunder, stunder under ytan och håller kunder. Vill inte vara passiv i mitt liv när det handlar om sekunder. Jag hoppas att det vänder någon gång. Jag tycker inte om dem som lever livet, tar för givet att de inte själva får en omgång. Hon växer ur ditt handben, plockar länder med din arme. Jag föddes med ett öga öppet och förnekar inte det jag kan se. Kall fakta gör det frusen, jag måste bara spotta ut den. Du beskjuts över husen och jag känner doften ifrån kruten. Fast Kristoffer för datan, fast i telefonen. Vi har pajat våra tempel, bygger bara nya bo för demoner. Köpa med mig toppdagen, det tar stopp, det är dagen då jag dödas. Själen, den är evig, det kan aldrig berövas. If you really want another way to go, if you want another way that people do, if you really want to live your life awake and conscious, come and pay attention to my crew. We always coming out with something new on the super moon. Oh, you heard of me, and there ain't gonna be another one like this until the year is 2033. I'm Beast 1333. My boots up on the planet and the surface, killer like an exorcism, cause my lyricism always fitted with the purpose. Eclipsing of the moon, the planet sun, by the trilliton, human skeletons. Can you feel it, son? Better get it done. Second best of none, better get your gun and panic and a killer moving crowd. 700 people sacrificing Hans and Mecca to the demon while they bow. 2,996 and 9/11 flew the Pleiades. A competition between the major superpowers to feed these cowards and deities.